3136 eller 4130 eller 4131. Du har ekvationen x är där med 13. Så är det x är där med 13 är lika med 47. Vilket tal ska då subtrahera från båda leden för att få x fritt? Så ska vi subtrahera med 13. 13. Så om vi svarar på A-frågan, det ska vara subtraherar vi med 13. Och det här är 0, så har vi x är lika med 4, 34. Så i B, vilken lösning har ekvationen? X är lika med 34.